Två, tre, testiklar. Välkomna till Sean Banan Show. Idag ska vi lära känna inuti Sverigelanden tillsammans med mig. Vad ska vi göra? Jo, vi är på en bondgård. Vad ska vi göra här? Jag vet inte, bara en bonde vet. Ni undrar säkert, var kommer ägg ifrån? Mjölk ifrån? Kebab ifrån? Jag vet inte, men den här bonden vet. Hallå där, kött och blåbär! Det här är Lars-Erik, våran bonde. Jag tänkte ställa lite frågor inuti dig. Jag tänkte kolla, vart kommer skinka ifrån som man äter i jul? Ja, den kommer från grisens rumpa. Rumpa! Förlåt, var kommer den ifrån? Från grisens rumpa. Rumpa! Kor gillar gräs. Sean Banan också. När lammen tystnar. Rumpa. Lyssna. Jag skiter om du är Özgürcan's nya brud. Ge mig ditt nummer bara. Jag skojar inte. Hur många rum har din bondgård? Fem rum. Vad ska jag säga med det? Hur många rum hade det här? Håll truten på det. Rumpa. Tack så mycket Sverige för att ni har tittat in på min mobiltelevisionprogram och lärt er mer om Sverige. Nu ska jag gå hem och korka upp en skumpa. Det här är Sean Banan som säger rumpa. Fucking idiot! Du är den sämsta judekillen jag känner!